Hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Linnea Björn. Hur gammal är du? Jag är 19. Vad tänker du sjunga? Jag tänker sjunga Collide med Howie Day. Mm, varsågod. Tack. The dawn is breaking. Shining through, you're barely waking, and I'm tangled up in you. Yeah, I'm open, you are closed. Where I follow, you go. Even the best fall down sometimes. Even the wrong words seems to rhyme. Out of the doubt that fills your mind, I somehow find that you and I collide. Vet du vad jag gillar med dig, Linnea? Det är jättemånga tjejer som kommer in och har svenska röster och ger sig på soul och massa andra grejer. Så man sitter och förklarar för dem vad countrymusik är för någonting när de borde sjunga det. Du har fattat att du har precis den typen av röst. Du har hittat din egen grej. Du står fortfarande lite på startlinjen och tvekar om att köra igång. Men jag tror att den resan kommer du kunna göra Idol. Och då kommer självförtroendet också. Så jag kommer säga ja till dig. Jag vill se dig på slutet. Åh, tack. Kommer du att utmärka dig på... slutaudition. Kommer ni? Vad säger du alla? Ja. Välkommen till slutaudition. Ja, vi tar en grupp. Åh, tack så jättemycket. Åh, gud.